Ja, god dag, god dag. Det här är sjungandes ifrån Kiljan Snö som pratar. Jag ska sjunga och spela i lite visa för er om ni vill höra. Sjungandes ifrån Siljans näs i tagen, ja, Per Johannes och Gerda Boetius. Vi gått i spetsen emot kraftverksbolagen, Dara upproret återfått sig en skjuts. För att få elektrisk ström och extra kilowatt, så vill de ta och sänka Siljan. Men jag säger att varför i helskotta ska de ta och sänka nivån? Den är tillräckligt låg förut, tycker jag. En gammal mars blir förvelad så det osar utån. Jag gick till bolaget herrar ut i Avesta, för på bolagsmiddag dracks det brännvin och så kass. Men nu så bjöd de på champagne, vin och annat plast. Varför i helskotta ska de ta och sänka nivån? Den är tillräckligt låg förut. Nere i Söderhavet var ön heter. Dit kom polisen Skjul Sylväng, han for en gång. Där är de lyckliga och analfabeter, med ukulele och med tom, tom och sång. Kungen av Hawaii gick på strand i stilla lugnt, satt till Sylväng som vid lagun slog upp sig tia dunk. Varför i helskotta ska du ta och sänka nivån? Den är tillräckligt låg förut, tycker jag. Vad har du där i bagaget som är stort, kära bror? Du har väl ej några skivor utan Yngvestor. På tal om det ska Edvard Persson som får sur kritik. I nästa film har han Sten Broman hans klassiska musik. Varför i helskotta ska de ta och sänka nivån? Den är tillräckligt låg förut. Ja, om ni visste vad det är roligt att stå och sjunga och spela för folk som är glada och snälla och trevliga. De har varit på mig flera gånger och frågat om jag ville komma upp på Skansen denna och ställa mig och sjunga och spela. Och det finns ju så mycket underliga djur där uppe förut, så det kan vara, kanske finns plats för en sån där tokstolle som mig. Och så har de frågat han Rune Lindström om han ville komma upp på, men han är ju blivit så fin kär, han umgås ju bara med himlahästoppet och det där elände. Nej då, revyfolk ska det vara. Folk som skriver ihop trevliga låtar och får folk att skratta. Det är folk som jag gillar, det ska jag tala om. Apropå det, sketchfabrikör Kardemumma Vasa åren fick en dag. När ryktet spred sig sa de andra Vasariddarna, varför i helskotta ska de ta och sänka nivån? Den är tillräckligt låg förut.